där och gör. Åh fy fan, säg och prova. Din jävla väska. Men den är tung. Ja. Kläder i den. Han gjorde det med en hand. Men du måste ju fortsätta, pistolen ska hit. Vilken stol? Den. Ska den dit? Ja, lägg upp den på hyllan. Det går inte. Nej men släng Nu kommer allt den. ramla ut. Fy fan, det var ännu värre. Det var ju typ osmidigt. Okej, nu puttar du den bara till vänster. Är ni störda? Och så drar vi fram stolen hit. De kommer inte kunna. Oj. Okej. Ni välte ju fan hela flexet. Alltså jag dör. Hallå jag dör. Nu har de haft ner hela jävla väggen här. Så jävla... Åh herregud. Alltså... Jag har den. Alltså vad fan gör du? Vad fan gör du? Ja, gå in då. Nej, det är inte. Svir dem. Där betalade eller vad? Va? Vad sa du? Nej, nej. Vad sa du? Alltså. Jag skulle vara bäst och stå. Fajen är inne! Fajen är inne! Fajen är inne! Men jag ska den är hel. Alltså... Hur kommer jag ut? Det är inte samma sak som att komma in. Ska vi bara ha en? Vill du ha något mer här inne? Du, jag skulle ställa i ordning allt om jag vore du, faktiskt. Jo, men ge det och fan ta upp grejen. Okej, ställ upp väggen. Men du måste liksom gå ner på marken och sen dra ut den. Men nej, det kommer ramla. Du måste gå ner. Ja! Alltså jag tycker det är fett kul. Ja, lite, men jag somnar. Akta så när jag ska filma någon tar sig ut.